Får vi in gas i systemet så kommer vi mer eller mindre med tiden få lite rost åtminstone. Vi kan inte undvika det riktigt. När vi bygger, när vi monterar, vi får linrester, vi får avgraningar i rör. Vi kan ha dammpartiklar, smuts och så vidare i rören som följer med systemet. På ett eller annat sätt så får vi alltid in smuts. Då kan det vara vettigt att se till och veta hur vi ska få bort smutsen och smutsavskiljning. För vi vill inte ha det så här. Vi vill inte ha igensatta växlare. Radiatorer, de har en förmåga att, i och med att vattnet rinner så sakta igenom, ja, då kommer smutspartiklarna lägga sig nederst i botten och blockera flöde och ge risk för att vi har en isolering. Jag ska ge ett litet exempel också som kanske inte så många har tänkt på eller tittat på. Det här är en radiatorventil som är injusterad. Den är injusterad för 830 watt. Är 830 watt mycket på en radiator eller lite? Skulle jag nog säga att det är ganska mycket. Det är rätt mycket. Om vi har delta T på 20 grader så får vi ett flöde på 35 liter i timmen. Ska vi injustera den här radiatorventilen för exempelvis 5 kPa så har vi 0,16 i KV-värde. Det är ganska öppen ventilen då. Så här öppen är den då. Försök att trycka igenom det här radiatorvattnet då. Det är inte så lätt då. Eller små luftbubblor, mikrobubblor som ska ta sig förbi där. För att inte tala om ett litet frimärke till radiator som sitter i ett badrum. Där vi ska ha 100 watt eller 150 watt. Det är ett problem som vi har att brottas med i branschen. Enda sättet är att se till att vårt media är först och främst riktigt rent. Och smutsavskiljare är då en bra produkt för att ta hand om detta. Och smutsavskiljare används ofta ihop med filter. Ibland så blandar man ihop det här med filter och smutsavskiljare. Först och främst, ett filter, det är någonting som kommer att ge ett ökat tryckfall när filtret sätter igen. Det är naturligt för filtret, det fastnar ju smuts. Tryckfallet ökar. En smutsavskiljare däremot, där får vi inte ett ökat tryck utan den samlar upp smutsen. Och den samlar upp smutsen genom att här kommer vatten med en viss hastighet, med smuts, kommer in i en stor kammare, då sjunker hastigheten på vattnet och vattnet rinner ner i botten. Vi kan ta bort det. Det är traditionell smutsavskiljare hur den fungerar. Det här gör ju då att i och med att inte smutsavskiljaren skapar ett ökat tryckfall så är det ju lämpligt att använda den ihop med ett filter. Så sätter vi smutsavskiljaren före filtret så behöver vi inte rengöra filtret så ofta. Det är lite tidsbesparing där. Vi jobbar nu mera med smutsavskiljare även där med en cyklonteknik. Alltså vi sätter vattnet i rotation. Tunga partiklar slungas mot insidan och ramlar ner mot botten. En liten film tänkte jag visa på hur det ser ut. Och där ser man att det smutsiga vattnet kommer in, sätts i rotation. Och i mitten ser vi den här cyklonen vi pratade om när vi pratade om ventorn bakom gasen. Och smutsen samlas här nere tack vare gravitationen så rinner den ner i botten. Den här tekniken har visat sig vara långt mycket mer effektiv än traditionella smutsavskiljare. Och det kan man se i det här diagrammet. Här är tre olika traditionella smutsavskiljare och deras effektivitet. Och effektiviteten vid normala flöden, alltså neråt en 100 pascal per meter, så är den ju ganska god för två av dem i alla fall. 25-30%. Men effektiviteten blir sämre ju högre hastigheten är. Och det är ju naturligt för då rusar ju vattnet genom smutsavskiljaren. Och när är det man vill ha en smutsavskiljning egentligen? När använder man den egentligen? Jo, det är ju när man spolar systemet. Alltså man tvingar igenom ett stort flöde. Det är då man vill att smutsen ska avskiljas. Om vi tittar på en cyklonisk smutsavskiljare så har den redan från början en betydligt bättre smutsavskiljning än traditionell teknik. Men den blir bara bättre. Och det är naturligt. Högre hastighet, högre slungkraft och vi avskiljer mer smuts. Vad är det för vits med att en smutsavskiljare
avskiljer med stor effektivitet då? Jo, det är att cirkulationen behöver ske färre gånger för att göra samma resultat. Kan man ju tänkas och tro då. Men det betyder faktiskt mer än så. Här är en traditionell smutsavskiljare. Vi har ett 100% smutsigt vatten. Alltså vi räknar antal smutspartiklar. Tar sig igenom smutsavskiljaren läser vi av i dess diagram att det är 3% avskiljning. Så har vi 97% kvar sen. Sedan i radiatorn, där kommer ju vattnet att rinna väldigt sakta och fint. Så den är också faktiskt en smutsavskiljare. Den tar hand om smuts. Den fastnar smuts. Och det är ungefär i samma mängd som vi pratar om att smutsavskiljaren tog bort. 3%. Så vi har ett vatten som är 94%. Och så går det ju runt i systemet. Skillnaden då mellan en traditionell smutsavskiljare och cyklonisk kommer vi nu se i två diagram. Det här är en traditionell smutsavskiljare vid 50 passager. Då kommer vi ha fångat upp 45% i smutsavskiljaren. Det är ju riktigt bra. Men 50% är kvar i anläggningen. Efter 50 passager. En cyklonisk då som har en snabbare, bättre och effektivare smutsavskiljning. Den kommer vid redan 20 passager att ha tagit hand om 91% av smutsen. Det finns givetvis smuts kvar i systemet, 8%. Men den är mycket mer effektiv och vi kan skydda anläggningen. Så upp till 9 gånger effektivare. Den här cyklontekniken den finns numera. Allt ifrån väldigt små avskiljare, dimension 20 upp till 50, då heter de Cyclone. De större dimensionerna, alltså de flänsade, ser ut så här. Heter GeForce. Det här är det minsta syskonet. En GeForce dimension 65. Finns upp till dimension 300. Nu ska jag ta upp en käpphäst för Pelle. Han gillar väldigt mycket att prata om detta och det tycker jag är väldigt klokt. Det är om vi verkligen ser till att det finns spolningsmöjligheter i våra anläggningar. Det här är en vanlig traditionell lösning. Vi har styrventiler, vi har en STAD-ventil. Där har vi en STAD-ventil till. De allra flesta STAD-ventiler som installeras är ju med en avtappning på. Och vi har ju möjlighet då att se till att spola den vägen. Men det här är inte särskilt många strategiska platser i systemet så som vi borde göra enligt AMAN. För vi har inte möjlighet att spola en del i taget, en stigare och en retur till exempel. Vi skulle vilja ge lite förslag och lyfta lite medvetenheten kring detta genom att visa vad det finns för alternativ då. Givetvis är alla anläggningar värda en cyklonisk smutsavskiljare till att börja med. Sedan kan man använda vårt så kallade stampack som Pelle kallar det. Ett kit som består av en STAD och en ventil som heter STS. STS är helt enkelt en avstängningsventil med mätfunktion på. Och den här avtappningen som vi har på STAD. Vi kommer alltså kunna mäta tilloppstemperatur, returtemperatur och vi kommer kunna mäta flöde. Vi kan mäta effekt på den platsen. Men vi kan spola åt alla möjliga håll. Gör vi dessutom så att vi kompletterar med en TA100 i ändarna på stigarna så har vi möjlighet att mäta men vi har också avspolningsfunktionen och den möjligheten som gör att vi kan sektionera av. Vi behöver inte spola hela systemet på en gång utan vi kan ta en del i taget och spola det både framlänges och baklänges. Nu ska vi avsluta med att titta på några optimala lösningar för det som vi har pratat om hittills innan vi övergår och pratar om ta lite frågor. Yes. Vi har 5 stycken optimala lösningar som jag vill gå igenom och det första är ju då att vi bör använda avluftare, automatiska avluftare i princip alla anläggningar. Placerade i toppen som de sitter här i rampen till exempel. Högkvalitativa sådana och där skulle vi komma ihåg och vad det är, Pelle. Minst. Förlåt, nu var inte jag med. Nu var inte du alls med. Halvtum. Minst halvtum anslutning. Bra.
Gott att du är vaken, Pelle. Optimal lösning nummer två som vi ska tänka på, det är mikrobubbelavskiljare. Men inte i hus som är för höga, va? Utan då är det ju en snabb vakuumavgasare att rekommendera. Det tredje är att vi ska givetvis välja expansionskärl som ser till att anläggningen är rätt och korrekt trycksatt under lång tid. Och det finns ju flera olika lösningar. Vi har de statiska kärlen, vi har kompressorkärlen och vi har transferokärlen, alltså tryckkärl med pump. Fjärde vi ska tänka på, det är cyklon, smutsavskiljare, effektiv smutsavskiljare för så snabb bortforsling av befintlig smuts som möjligt. Och till slut då, se till att installera produkter så det är möjligt att på strategiska platser spola systemet effektivt. Därmed så har vi gått igenom själva programmet och vi har lite tid för frågor. Jag vet inte, hur står det till med det, Pelle? Har vi fått lite, några sådana? Inte så här överdrivet mycket, men några har ramlat in. Kemikalier, vad säger vi om detta? Är det någonting nödvändigt i våra system att, för att rädda situationen med syre och magnetit och liknande? Ja, som av en tillfällighet har jag nog varit lite beredd på den frågan faktiskt, för det är väldigt populärt med kemikalier. Det är lätt att hälla i och så vidare. Jag tänkte ta lite hjälp av publiken här. Vi har en herre som sitter där nere till vänster. Kan du komma upp? Det här är min chef för övrigt. Så du får presentera. Vem är du? Hallå, isolerat är jag. Ja. Hej. Känns det bekvämt här? Ja. Bra. Då ska vi se. Nu ska vi lösa det här. Du kan stå där. Ska få låna den. Jajamän, tackar. Jag ska på huvudet eller? Ja, ja. Okay. Känns det fortfarande bekvämt? Nej, inte särskilt kan jag säga. Ska se om det blir värre. Ja. Det här har jag önskat att göra med min chef länge, ja, kan jag säga. Vi gör så här. Ja. Hur är det nu då? Är det bättre eller sämre? Det stänger vidare kan jag säga. Nej. Vill du ha en huvudvärkstablett? Ja, det kan jag ta. Visst. Bra. Tack. Ja, ja. Blir det bättre utav det, eller? Ja, tillfälligt. Ja. Vill du ha en tablett till? Nej. Ja, det kan jag ta, men helst att du slutar. Du vill helst att jag slutar. Alltså, ta bort ursprunget, orsaken till att vi får in det som skapar korrosion. Vad är det för någonting? Det är ju syre. Det måste ju till syre. Det måste till gas för att vi ska kunna korrodera. Och om vi i första hand ser till att vi får ett tryggt och stabilt tryck inne i anläggningen. Vi ser till att vi avgasar på rätt sätt. Då har vi inte förutsättningar för att det ska rosta. Så i väldigt många sammanhang så kan vi klara oss utan kemikalierna. Och de ska vi inte använda i onödan. Tack. Tack själv. Tror du det var någorlunda svar på frågan? Det känns som att det var uttömmande. En kille som har varit med om att han har tryckt in vatten, han har driftsatt sitt system upp till P0, det vill säga starttrycket. Men han upplever som att expansionskärlet är tomt. Ja, det är inte helt ovanligt att man är nere i en undercentral och känner på sitt expansionskärl. Känner på ett expansionskärl, att det är tomt. Och man tror att man har fyllt på tillräckligt. Det kan bero på en sak. Det ena kan det bero på, det är att man inte riktigt har koll på det här med tryck och förtryck. Och man har för högt förtryck. Men nu nämnde du att han hade rätt förtryck. Han skrev att han hade varit med om det. Då kan vi, ska vi se här. Jag nämnde den här Karel de Grote universitetet som har gjort test utav vår expansionskärl, våra och andra. De gjorde också andra test.
Och ett av testen då, det är hur svårt det är för vattnet att ta sig in i kärlet faktiskt. För har vi ett membrankärl, så per automatik när det ligger på hylla hos en grossist eller ligger länge ute och väntar på att bli installerat, då har vi ett förtryck här. Och det trycker på membranet så att det trycks ut helt enkelt i anslutningen där. Och sån här gummi, det kan ju vara lite klibbigt och så vidare. Och det man ville veta då, det är hur mycket tryck behövs det innan den släpper, för om den klibbar fast här på insidan. Ett membrankärl har den här risken då. Många känner igen det när man fyller upp systemet, så hör man ett karaktäristiskt klonk, säger det, i hela anläggningen. När membranet släpper helt enkelt. Ett bälgkärl däremot, det har ju inte de förutsättningarna. Det finns ju ingenting som stoppar för att vattnet ska ta sig in. Då. Och då gjorde man en jämförande diagram på samma sätt som vi tittade på tidigare. Vilket, ska vi se, öppningstryck vid P0. Ja just det, här har vi ett förtryck, ett P0 på 1,5 bar. Hur mycket tryck behövdes det då för att det skulle komma in vatten i kärlet? Och då ser vi att det finns ju de som ligger ganska bra till. Precis över 1,5 bar. Men de allra flesta behövs det kanske 1 eller 2 meter vattenpelare högre tryck. Och står man då och tittar på sin manometer, så kan det vara risk att man inte får in vatten helt enkelt i kärlet på grund av detta. Primatex står det 1,5 där. Ja, var väl uttömmande den också. Det här med förtrycket du var inne på, det är väl, jag förmodar att han syftar på det här med den här bilventilen på våra expansionskärl, att man kan kontrollera trycket. Är det så på alla fabrikat att de där finns så att man kan kontrollera det? Det här kan du på, eller? Ja. Det kan du svara på den frågan. Du kan väl visa på hur man gör? Ja, det viktigaste är ju egentligen att vi kan kontrollera med en mätnippel. Att vi kan kontrollera, men det viktigaste är att kärlet är tomt. Det vill säga att vi kan stänga av mot systemet och även tappa ur vattnet ur expansionskärlet så att det är tomt. Och det är då, först då vi kan kontrollera förtrycket och endast då. Mm. Så de flesta har ju mätnippel, men se till att ha ordentliga avstängningar och avtappningsmöjligheterna så att vi kan göra det. Det är inte en självklarhet i värmepumpar till exempel. Hinner vi med någon mer fråga eller? Ja, det har faktiskt ont om det här just nu. Ha? Det har inte drällt in med frågor. Men tiden börjar rinna ut också. Jag vill passa på att tacka väldigt mycket er som kom hit. Jag hoppas att detta har gett er någonting till livs, att ni har någon nytta av det. Och alla er där ute som har suttit och lyssnat på min monotona röst. Hoppas ni har mycket med er till livs. Ställ frågor, eventuella frågor till era representanter där ute från IMI. Skicka in frågor till oss. Vi har en support som gärna svarar på frågor. Och vi som jobbar inom företaget också. Telefon, e-post och så vidare. Ett varmt tack från oss och vi ses där ute. Tack. Tack.